Internet är ett datornätverk uppbyggt av mindre datornätverk, som i sin tur är uppbyggt av ännu mindre datornätverk, och så vidare. Det är möjligt att från sin dator nå varje annan dator nod i världen och användaren bakom. Internet växte fram i kalla krigets skugga och är därför robust och motståndskraftig. Först användes det för militär och vetenskaplig kommunikation, men sedan mer för kommersiell och privat kommunikation. Först fanns bara uppringd förbindelse, men sedan kom ständigt uppkopplad förbindelse, och i framtiden kommer mobil ständigt uppkopplad förbindelse. Internet har inget centrum, men ett ändligt antal IP-nummer. Allt detta kommer dock att förändras i och med IP-version 6. Då kommer internet att kunna expandera fritt, och varje brödrost kommer att kunna få ha sitt eget IP-nummer. På internet kan du hämta information värd miljoner gratis. Men den viktigaste egenskapen är att du kan dela ut information till miljoner människor gratis. På internet kan du publicera information så kontroversiell att ingen tidning skulle vilja trycka den. Detta är en stor framgång för yttrandefriheten. Med dagens snabba och billiga förbindelser kan var och en bli sin egen tv-producent, och alla som vill kan jobba med media. Jag föreslår ett trefaldigt leve för internet. Leve internet! Hurra! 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 Don't.